Tack Kent Jonsson för att jag fick komma hit och prata om en gammal bok. Kenneth har nämligen bett mig att jag skulle presentera denna min avhandling som nu är 30 år gammal. Och det är roligt att ha en avhandling som fortfarande anses relevant och intressant. Om man jämför med medicin, där går det lite undan. Där är man glad att man får överleva tryckningstiden, att det är fortfarande aktuella resultat. Namnet som ni ser där på boken är ju Moneta Nostra, skrivet precis som det såg ut, 1257. Det är hämtat från ett brev av Birger Jarl, där han uppmanar invånarna i Ångermanland och Medelpad att ärlägga unum denarium nostre monete, eller valorum, just det. Alltså ärlägga en mynt av vårt, en penning av vårt mynt eller motsvarande värde. Jag tycker det är ett mycket bra citat för när man ska prata om monetarisering. För det säger ju att man är beredd på att få betalt i mynt, men man är lika mycket glad för att få i naturaprodukter, eller kanske tvingad att ta emot naturaprodukter. Så det är det som jag ska tala om, som boken handlar om, som jag nu ska försöka presentera 30 år senare. Det är alltså monetarisering som det begreppet det handlar om. Och vad är då det? Alltså vad tema som sedan dess har varit aktuell för de flesta som håller på med numismatik. Och enkelt uttryckt, den gången uttrycker jag en väldigt öppen definition som jag tycker man skulle kunna använda för många samhällen som genomgår denna process. Alltså den är en statskontrollerad valuta i form av myntad metall vinner insteg i samhällsekonomin. Det är ju så på att öppen formulering som man kan ju anpassa den på olika historiska perioder, olika historiska samhällen. Det var lite avsikten. Så det gäller att komma ihåg när man talar om monetarisering är ju alltså att det är en process. Det är inte detsamma som penningekonomi, utan det kan vara på väg mot penningekonomi. För penningekonomi, det kräver en annan definition. Det kräver ju till exempel att mer än 50% av alla transaktioner ska göras med pengar och inte med byteshandel. Och det där är en annan, mer avancerad fråga att bedöma det. Så det handlar alltså om penningbruk, eller för att uttrycka det enkelt, vad jag ville undersöka i den här avhandlingen var när, var, hur och varför började man använda mynt? När kom det in i användning i samhällsekonomin? Och då kanske ni undrar som just har lyssnat på Kenneths föredrag om Sigtuna myntningen. Det gjorde man då, ja, men jag undrar just om hur man använde de mynten. Och sen ska vi veta att det gick ju ner 10:30 och den myntning som kom igång först ungefär 120 år senare. Så man börjar, om inte från scratch så i alla fall, det är någonting helt nytt som kommer igång sen under äldre medeltid. En lucka här. Och riktigt hur Sigtuna myntningen fungerade som vi har, det vet vi ju inte. Däremot tror jag nog att medeltidsmyntningen hade mer en idé att fungera som ett mynt, alltså ett nominellt värde. I den här undersökningen har jag nog lagt fokus på bönderna. För det är ju först när, om man ska tala, vinner insteg i samhällsekonomin. Det är ju först när bönderna, alltså 95% av befolkningen i medeltiden i Sverige, hade tillgång till mynt och brukade mynt och använde detta som man verkligen kan tala om en monetarisering. Det räcker ju inte att kungen har ett guldmynt och ger till någon annan, utan det ska ner verkligen i samhällsekonomin, så måste man studera böndernas ekonomi. Och det leder oss då till hur man ska närma sig detta. Det är så att om man ska studera svensk medeltid så är det ju magert med skriftliga källor från 11- och 1200-talet. Kanske från 1300-talet började komma något, men väldigt lite om hur böndernas användning av mynt. Det blir liksom sekundära källor att förstå att de har använt sig av detta. Av den anledningen så vände jag mig istället till arkeologin. Det kanske jag inte sa från början, det här är också en avhandling alltså i medeltidsarkeologi, inte i numismatik. Så därför blir det väldigt få myntbilder i detta föredrag. Jag beklagar. Men det ni ser här, denna mässlingskarta och detta begrepp kyrkfynd är då centralt. Ett kyrkfynd är alltså inte ett fynd av en kyrka, utan det är ett numismatiskt term för fynd av mynt i kyrka. Det är alltså mynt funna i kyrkor. Och de här 198 punkterna
är sådana som jag vid min inventering hittade i det medeltida Sverige. Där vid varje sån punkt finns en kyrka, där gjorts en utgrävning, man har hittat mynt. Allt ifrån ett mynt, medeltida mynt, till 613 medeltida mynt. Totalt blev det på dessa 198 fyndplatser 7649 medeltida mynt som analysen är baserad på. Man har i varje kyrka hittat naturligtvis många fler mynt också från tid efter medeltiden. Men idén med att arbeta med detta, att man får alltså ett antal mätpunkter för den lokala myntcirkulationen, alltså rätt ner i bondesamhället. Det är bara sockenkyrkor, alltså landsbygdskyrkor, som är med i undersökningar. Undvik städer och kloster och sådana speciella delar av ekonomin, utan verkligen ner till produktionsgrunden, om vi säger så. Landsbygdskyrkor. För att få kontakt med böndernas värld. Vi ser vad nästa bild kommer att hjälpa oss med. Ja, det här är för man då skulle kunna organisera detta stora material och göra det begripligt och undersöka den här monetariseringsprocessen under medeltiden. Jag tänkte med det att det är ju lite olika ekonomier i övre Norrland och i Västergötland. Så därför fick man indela materialet för att se någonting i olika regioner, olika ekonomiska regioner. Och de här tyckte jag för relevanta, de utgår i grunden ifrån stiftsindelningen som är den äldsta indelningen vi har av administrativ karaktär i Sverige. Så det är en längst till väster är då Skara stift, Västergötland, Värmland. Någon är lika stort i det gamla Linköpings och Värens stift i sydöst. Och sen så är det Mälardalen då med Strängnäs, Västerås och centrala delar av ärkestiftet. Sen ett litet område som är Norrlandskusten och så hela Öster- och Västerbotten i övre Norrland som är representerat med några fynd, men inte särskilt många. Och sen Finland som tyvärr blev en lite stor region. Den är väldigt skild på vad som händer ekonomiskt i egentliga Finland och Nyland och det som händer i det inre av östra Finland, alltså Savolax och Karelen. Men där var källäget så att det fanns inte mycket material att hämta, så det fanns inget val. Var tvungen att bunta ihop Finland i en enhet i den här undersökningen. Som ni noterar också kanske om ni tittar på kartan så är det då alltså det medeltida Sverige, det vill säga inte med de danska och norska provinserna, men ej heller med Gotland, vilket ju har sina skäl. Ett är ren, som det heter på fin svenska, arbetsekonomiska. Det var för mycket jobb att ta med Gotland också. I den här undersökningen. Men det finns kanske lite mer relevanta historiska skäl att inte ha med Gotland. För det är en egen utveckling, en egen myntning. Och det står ju inte direkt under den svenska kungens administration heller, utan har en väldigt självständig ställning. Så det kräver sin egen analys. Det här kan man ju också säga att man gjorde denna ju för att tolka någon form av representativitet. Alltså hur stort är materialet? Så cirklarnas storlek. De vittnar om det totala antalet kyrkor i respektive region. Så det kan vara uppåt 500 i de större regionerna och bara ett 20-tal eller så är de mindre. Och sektorernas storlek, hur många av dessa har levererat myntfynd? Hur många är utgrävda? Med undantag för Finland kan man ju säga more or less 10% av en totalitet i varje region är med i den undersökningen. Det är som en kommentar till representativitet. Och om man sen då ska titta på varje sådant kyrkfynd, analysera vad är nu detta? Varför ligger det mynt i kyrkgolvet överhuvudtaget? Det är en ganska viktig fråga om man ska kunna använda det här materialet till någonting. Det är liksom nyckeln till om är detta ett användbart material för att diskutera monetarisering. Här har ni tre exempel på totalutgrävda kyrkor, små ruiner från Västergötland. Och då, så som de presenteras för en arkeolog, nämligen att man gör en spridningskarta över myntfynden. Det är de här svarta duttarna ni ser. De är då, representerar olika antal mynt som ni ser i skalan där nere kanske i bästa fall. Hur många mynt man har hittat på olika delar. Det här förutsätter att arkeologerna har gjort ett bra jobb. Det vill säga att de har grävt ut hela kyrkan. Att de har använt ett såll när de har
lyfter ut jorden så de hittar de små brachiaterna. Och att de har använt ett koordinatnät, helst ett ganska finmaskigt sånt, som störst en gång en meter, för att plotta ut fynden. Och det här var ju viktigt, som sagt, för att kunna förstå varför ligger det mynt i kyrkogården. Och det jag tycker mig se, de här antyder detta, jag kunde ju inte göra det på alla, för somliga kanske var 10-20% av materialet som tålde en sån analys, övriga grävningar höll inte för det. Är ju att det är en koncentration till vissa platser i kyrkorummet. Det kan ju inte vara en slump, det ligger en medveten handling här, det är inte jämnt över hela ytan. Och det är de platserna i kyrkan där man kan tänka sig att penningar har hanterats. Alltså det har varit offerhandlingar eller kanske betalningar av olika slag. Och det är alltså östra delen av kyrkan. Om vi tittar på kyrkoruinen högst upp så är det ju kanske en offerstock eller en hantering av mynt under triumfkrucifixet. Där prästen går ut och möter församlingen. Om vi tittar på den mittre bilden så är det väl kanske högaltaret och möjligen ett altare vid med en offerstock vid sidoaltaret i söder. Och om vi ser på den nedersta så är det väl en stor mängd mynt som har hittats i närheten av högaltaret. Så den slutsats som jag ville komma till att det här är en plats där det har hanterats mynt. Och man kan kombinera det här med en kunskap, alltså om liturgin eller om den kulten som bedrevs här om, i samband med mässan, där ju offertoriet är en viktig del, alltså offret. Offret i den kristna kyrkan är urgammalt, man har offrat i naturalier från början, men även senare har man ju alldeles uppenbart börjat offra mynt så snart man kan. Det är också värdefulla saker. Om man fördjupar det där studiet så kan vi gå och titta på de här sakerna. Offerstockar och kollekttavlor som ju är fysiska bevis på en penninghantering i kyrkorummet. Så offerstockar och kollekttavlor har funnits i alla kyrkor under medeltiden. Just för att samla in mynt. Vi har inte många offerstockar kvar, den ni har bild på finns i Gamla Uppsala kyrka, men vi har i andra källor räkenskaper tydligt belägg för att det har funnits. Och inte minst finns det ju påvliga direktiv, kanske det mest kända från 1215 när påven säger till arkebiskopen och hans suffraganer vad vi ska säga, att det ska ställas upp en truncus concavus, alltså en urholkad stock. En trunk i varje kyrka för insamlande av mynt, penningmedel. Den gången var det till korståg, men det kan också vara insamlat till många andra ändamål. Till kyrkans byggnadskassa eller till de fattiga församlingen. Så det har pågått en stor hantering av mynt i kyrkan. Och till höger den här kollekttavlan, det är alltså en föregångare till den moderna kollekthoven som vi är bekanta med. Som vi har ganska få bevarade förutom på Gotland där vi har massor som Kenneth har visat i en uppsats nyligen. Så den gick man alltså runt med ut i församlingen i kyrkorummet för att samla in mynt till olika ändamål. Så det gick en stridström av mynt från församlingen, från bönderna i församlingen uppåt i systemet. Till korståg, till påven, till biskopen, till församlingen och i bästa fall även till de fattiga. Och det här kombinerat med den arkeologiska bilden och av var man hittar mynten och med kunskapen om de här fenomenen får man att lansera uttrycket om vad ett kyrkvän är, att det består av offerspill. Detta är en innovation språklig. Alltså att mynt har tappats i samband med olika offerhandlingar. Jag menar alltså att det är inte i första hand så att mynten har offrats direkt i golvet. Det kan ha förekommit också, utan de har tappats i samband med att de har haft avsikten att offra dem. Och då kan man undra hur det kan lagras flera hundra mynt i golvet att ingen tog vara på dem. Då ska man komma ihåg att det här handlingen, alltså offret, har ju skett
under en väldigt lång tid. De här kyrkorna har stått i många hundra år. Och det krävs egentligen bara att en församlingsmedlem tappar ett mynt om året, så blir det 100 mynt på 100 år. Sen kan man också tänka den psykologiska förklaringen att eftersom intentionen var att offra myntet kanske det inte var så viktigt att leta rätt på det heller igen. Det där har diskuterats mycket. Somliga anför argumentet i mörkt och kallt och grova fingrar och man tappar dem som slantarna. Jag vet inte, det räcker för mig att veta att vi hittar många mynt i kyrkan, att de har förts dit av bönder som alltså har tillgång till mynt även utanför kyrkorummet och att de på något sätt har hamnat i golvet. Jag menar att offerspill är den primära förklaringen. Naturligtvis kan det även ha följt med döda i begravningar och sådant. Men med den här slutsatsen så har vi då här ett fantastiskt material för frågan om monetariseringen eller om böndernas penningbruk under hela medeltiden. Vi kan alltså kartera region för region när mynt börjar dyka upp, vilka mynt som dyker upp och vilka mängder det är. Och som jag ska visa så kan man också dra slutsatser då om hela monetariseringsprocessen under medeltiden utifrån ett sånt här material. Så då gör vi en sån här. Så därför finns det i den här undersökningen ett antal regionala analyser, de här sex regionerna där jag har försökt dela in materialet i 50 års perioder från 1150 och fram tills 1300-talet åtminstone, i vissa fall ännu längre. Och det här är en startkarta jag har valt ut för en region, den västligaste, nämligen Skara stift. Ni ser Vänern i mitten, Västergötland och Värmland. Som egentligen bara visar på de här platserna finns det kyrkfynd i den här regionen. Stor cirkel betyder stort fynd, många mynt och liten enstaka mynt. Och de olika kvaliteterna har uttrycks också här. Jag ska inte fördjupa mig i det. Bra grävningar, måttliga och sämre grävningar, alltså dokumentationsmässigt. En tom cirkel här, lite tom i innehållet. Så utifrån det finns det då sen ett sätt att gå fram genom historien i 50-årsperioder där man då tvingar in de olika mynttyperna av numismatikerna identifierade i ett sånt här 50-årsmönster. Det är ett grovt raster, men jag tror ändå att det håller för den frågeställning man har. För det här är ju en lite långsiktigare process, själva monetariseringen, alltså att befolkningen skulle vänjas vid att använda mynt i alla möjliga hanteringar. Så den här kartan visar då exempelvis hur alltså de fyllda punkterna är kyrkor som har levererat mynt från denna period och de tomma är platser som inte har gjort det. Men kanske intressantare är att se de här cirkeldiagrammen. Jag vet inte om ni kan läsa dem, men det stora uppe till vänster i helheten där man då kan se alltså att det är en stor mängd götaländska, alltså myntningar ifrån, präglingar ifrån Lödöse och Skara, främst kan jag tänka mig. Men också en hygglig andel, lite mer än en fjärdedel, norska mynt, framförallt i Norge eller i Värmland som det strömmade in under 11- och 1200-talet. Stora mängder norska mynt var i täta kontakt med Norge redan då. Och de mindre diagrammen där man kan se de skillnaderna på norr och söder om Vänern, där man alltså ser att det är en högre andel norska mynt i Värmland, vilket kanske inte förvånar. Sen ser ni i bästa ordning skarpa ögon att det finns de här riktigt randiga sektorerna. Det är alltså några lite gotländska mynt och det finns ett stänk danska också, tror jag det. Så här är då hela Sverige karterat det viset. Och så kan man se en förändring, men vi ska inte visa alla dem, utan vi hoppar bara 100 år framåt i tiden på samma region. Alltså, här är väl i princip Magnus Erikssons och Birger Magnussons tid. Har vi då samma kartbild, men nu ser ni att nu är det flera av punkterna som är fyllda. Det finns alltså mynt från de här kungarna som är i omlopp. Och då ser man att sammansättningen av de mynt som är totaliteten är ju också en annan. Att här har du det för hela riket gemensamma myntet, det ska vi kalla det svenska myntet, dominerar ju nästan totalt. Det är fortfarande i Värmland så finns det en del norska mynt, kanske en fjärdedel av dem man hittar för den här perioden.
Så kan man följa monetariseringsprocessen över hela riket. Här har jag bara plockat ut några små exempel för att inte trötta er mer än nödvändigt. Sen passade jag på att även höja nivån till... Nej, den ska jag glömma, just det. Den här raffiga grafen, den tycker jag fångar monetariseringsprocessen väldigt enkelt. För om vi följer de här två olika linjerna, så den med kort är ju antalet kyrkor som levererar mynt från respektive period, från 1150 till 1350. Den har en ganska rak eller måttlig stegring, medan däremot de här fyra punkterna får ju en våldsam ökning. Det är alltså antalet mynt under den respektive perioden i de här fynden. Så kan man alltså från 1250 och nästa period från 1300 till 1350 är det ju en våldsam ökning av volymen av mynten. Och det tror jag, det vill jag se som ett också ett tecken på att monetariseringen, användning av myntbruket så att säga, har tagit fart ordentligt. Så den slutsatsen som jag kommer till av detta är att det är 1200-talet som är avgörande, och det är särskilt efter 1250. Och så vid 1300 vill jag påstå att alla bönderna i alla de centrala bygderna i kungariket, de hade tillgång till mynt och använde mynt. Och det vi ser, vi har ju bara plockat ut en liten sektor av deras användning, nämligen när de har offrat dem i kyrkan, men det vittnar om att de har tillgång till mynt och kan använda mynt i alla möjliga andra sammanhang. Och man kan fundera över varför de kommer, hur de får tag på dem och relationen till marknaden etc. Men att det fanns mynt och att de har användning, det tycker jag man kan säga med säkerhet. Det var det här jag menade, men man kan ju också titta på hela riket och identifiera olika valutaområden på det här sättet. Och här har jag då buntat ihop för att få ett lite större underlag hela äldre medeltiden och följer upp det i de olika regionerna. Och här är då den götaländska, återigen är de främst från Lödöse och Skara, den myntningen, och ser var de finns. Alltså man kan ju hitta, som ni ser, några enstaka punkter i Småland. Visst, det finns enstaka mynt, hittade här och där, men de uppnår inte någon särskilt stor procentandel av helheten. Så här är det dock, jag tror att det var inte någonstans 25-50, jag tror det var 35% kanske, som är den inhemska eller det götaländska myntet här. Men att det är så lite, det borde ju varit lite mer kan man tycka, beror ju på att de norska mynten är ungefär lika många. Och de ser likadana ut och har ungefär samma vikt de norska mynten vid den här tiden. Så jag undrar om det inte var något av en integrerad monetär region. Det har jag inte riktigt bevisat, men det känns så. För tillsammans, de götaländska och de norska, så var det 80% av de mynten i det där området var sådana. Det här var ju en tid med åtminstone tre olika valutaområden. Och ett annat är ju de gotländska mynten som dominerar i Linköpings stift. Är det färdigt? Okej. Och även i Åbo stift. Men som ni ser med den tunnare skrifteringen, där är de 75% av delheten, är det ju, de förekommer även i ärkestiftets område, men inte alls samma frekvens. Vi går till den svealändska myntningen, alltså från Sigtuna, Nyköping, Uppsala och de viktiga orterna. Så ser vi att de har ett område här där de dominerar i fynden på motsvarande sätt. Alltså det var så, det är någonstans mellan, ja, över 75%. Så på så sätt kan man kartera monetariseringsprocessen. Om man nu ska raskt sammanfatta en väsentlig del, för då har vi ju sagt, och det jag har visat är ju det enkla, men det är det som kanske man kan göra, nämligen var och när den här processen äger rum. Det svåra är ju hur och varför, inte minst varför. Varför kom penningen i omlopp? Vilka var drivkrafterna? Och då tror jag en viktig faktor kan vara att med myntet och penningen är det ju mycket lättare att överföra värden än i en äldre ekonomi där man har haft naturaprodukter. Jag tänker mig då för en jordägare som kronan eller en kyrka eller en frälseman, är det ju attraktivt att få in
sina räntor eller sin ersättning, sin beskattning i myntat silver som man sen kan flytta och på ett mycket lättare sätt när man får in 4K och 2 tunnsnör. Det tror jag alltså, i grunden är ju myntet en ekonomisk utveckling verkligen att kunna använda. Så jag tror att det samtidigt som den här, det kräver en statsmakt som kan kontrollera myntningen och en urbanisering, städer där de här utbytet de ska möta de främmande köpmännen som medför silvret. Det är därför jag tror det kommer. Kanske från gruvorna i Harz i hög grad. Det kräver ju alltså sådana saker. Men jag tror att en viktig sak också i drivkraften är ju att man funderar på kanske ännu mer fiskal drivkraft än en kommersiell. Alltså det är överhetens intresse att kunna utnyttja ett sånt här system. Så att menigheten kan betala böter, tull, skatt i pengar istället för i naturaprodukter. Det tror jag har varit en väldigt viktig drivkraft för att få det här systemet att komma igång. Jag misstänker att min tid är ute. Och jag tackar för det och inbjuder till frågor. Jo, om du kommer upp till Gustav Vasas tid, då är det lättare att följa det i den skriftliga dokumentationen. Men det vi har om vi går ner till 1200-talet är ju ytterst magert. Det finns då möjligen sådana insamlingar som har gjorts till påvedömet. Där kan man notera. Och då är en liten detalj det som jag en blixtbelysning från 1220 i Skara stift. Det är ju ganska tidigt med medeltiden. Där man har fått order från Rom att man ska samla in myntor till ett korsbunker eller vad. Då svarar biskopet så här, ja det är nog bra det här, vi har samlat upp det, men vi har inte fått in så mycket mynt utan vi har fått in de mest diktualier, alltså obsar och smör och sånt där. Hur ska vi detta förfara? Jag tror att det är ett tecken på att i Rom, där hade man en militariserad ekonomi, självklart, pengar ska vi samla in, men det hade vi inte där uppe, det visste man ju inte. Jag tycker det är en sån blixtbelysning på det. Men allmänt är det ju så att skriftligt källmaterial som berör böndernas mynthantering på 12- och 13-talet är ju väldigt lite. Det är där arkeologin behövs.